Hej allihopa! Idag så ska vi göra ett nytt försök. Vi ska göra fluffig slime. Ja. Och vi ska göra ett nytt försök. Och jag hoppas att det går bra, för det är min kompis Lilly. Där testade vi gjorde slime. Och där gick det svinbra. Och en jag och Lilly. En jag och en Louise och en Clara. Och vi har ju ingen pil och fransk mask, så vi snor oss. Den är svart. Och jag tänkte silverglitter. Då blir det, för det sa mamma förra. Ja, jag heter Blåfröret. Ja. Så jag kommer här strax. Här har vi glittrarna. Ta den. Hoppas vi klarar detta den här gången. Chloe, tror du vi klarar detta den här gången? Vad är det? Ja. Vad är det där då? Det är rocklöder. Där? Ja, jag vill välja. Ja, och tur som jag har jag fått. Eller det har vi köpt. Och sen har vi köpt. Nej. Tur är att mamma köpt den här och sen har min, alltså min granne, förra min granne. Ja, vi har faktiskt Juli, Frida och Fridas andra kom. Ja. Men, och våra Sofia som vi bodde med förra gången. Ja, alltså, jag var bebis. Ja, men det var lite mindre bara. Och då så fick jag en andra ryggsäck som jag aldrig använt. Så ja, vi måste bara hämta en skål och sked. Och de här glitterna ska vi ha. En gång, blanda det. Och linsväskan, vi ska hålla vårt buffert. Kan du lite uttala då? Nej, det kan. En sån här ansiktsmask, det är inte på den funkar, för det är som en pappa. Den här har jag väldigt. En skål och en sked. Gör det. Kom. Vänta. Och rak shaving foam. Så nu kör vi. Nu hämtar vi någon axel. Okej. Det första vi ska börja med är den här. Hela ansiktsmask heter det ju. Ja, vad har du sagt då? Ja, kanske heter det. Den här ska vi lägga i nu. Är du beredd, Chloe? Ja. Nu ska vi se så pappas ansiktsmask funkar. Så vi vet inte om det är pilen. Ska jag blanda? Räcker det, pappa? Ja, vi kan inte receptet. Det här. Ansiktsmask. Det ser ut som röda räcker... hår. Det var inte så mycket ansiktsmask. Ska jag blanda? Nej, för först ska vi lägga i shaving foam. Så heter det. Här en gång. Där vi får. Vad sa du? Där vi får. Jag ska blanda med hand. Jag skakar. Håll den ner upp och ner. Så. Tänk ni på att det är för mycket någonting? Ja, det är nog. Nej, Chloe. Eller jo, blanda du. Det här kommer bli sån slime som jag gjorde första gången. Vänta, får jag testa lite, Chloe? Jag tror att du har en stor ansiktsmask. Vänta, nu ska jag bara ta det från kanterna. Ska jag ta lite linsväska? Ja, vi kan testa. Vänta, kan du hålla i min sked lite? Vi ska lägga upp den bara. Akta, för nu kommer det. Oj, det är lite på en... Nu får jag börja det, okej? Jag tar upp det. Kan man ha det här, så kan man bara vara en. Där, nu ska jag bara se att det blir slime. Ja, för jag får kunna lägga i lite mer längs, men jag ska bara... Bara jag får lägga upp. Jag lyckas alltid bli kladdig! Innan jag är så rakt i slime.
Jag kan göra själv. Jag kan göra det. Vänta, vi får ta lite. Jag får ta lite tittning. Är det här verkligen pil och hansmask? Ja, det är det. Har du tittat? Vad är det? Man får ju det kommer mer. Kan du dra upp mina armar, pappa? Ja, men nu är jag kletig. Det gör inget. Jag drar inte. Tack. Tack, pappa. Jag är den tattor. Vadå? Jag är den tattor. Du klor med peta, eller? Ja, men först kör jag så här. Först ska jag göra så det blir lite... Ja, Chloe, nu får du arbeta fast det här. Kan du göra så på slarmet? Du kan pilla ur det där hinken och så länge. Det kanske är någonting som fattas. Vi testar så här. Så här gjorde du jag och Lilly. Nej, det är inte det på slarmet. Vänta, jag måste bara göra så här. Det pokar väldigt. Det pokar inte. Men det är väldigt bra. Chloe, det kommer... Det syns inte så bra som att det är svart slime, men sen kommer jag i det här. Då kan det gå så blir det lite torrt. Hayley? Jag tror det här slimet är för kletigt. Nej, inte. Jo, det fastnar på fingrarna. Jag vet, men det är bra. För då fastnar... Men pappa! Du förklarar mig. Det var det du gjorde. Skulle jag säga. Nu gör vi slime. Kommentera hur man gör slime. Det här går inte. Jag och Lille håller på att experimenta med våra slime som vi gjorde. Dela av det lite, så kan du få ena delen, så får jag andra delen. Chloe, du har lite på tröjan. Åh, Chloe. Pussi. Jag ser natt. Vi testar, vi experimentar lite till. Får jag känna? Mm, det får du. Kan jag så? Mm. Då är du beredd? Mm. Du ska bälla i det rosa glittret. Mm. Bälla i det rosa glittret. Mm. På det där då. På där då. Och sen blandar vi in det här. Får jag blanda? Men, vad skönt. Vänta. Jag måste bara... Jag känner. Ska jag testa att blanda in allt? Hallå? Du
lite slime. Och lite slime. Här tyckte jag så roligt. Och det blev inte så himla lyckat, men det var ändå jättekul att göra slime. Hoppas inte mamma märker bordet. Eller hon kommer ju märka, men hon kommer in. Hoppas hon inte märker slime efter kylen. För då kanske hon slänger det, för hon hatar slime alltså. Men Chloe, får du komma och säga hejdå med mig? Hejdå! Hejdå! Så tack och hej leverpastej! Glöm inte att tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missar ni ingenting, ha en jättefin dag. Hejdå!